Hej! Bästa gratulationer med anledning av Kulturkarnevalen. Jag tror att ni har en verkligen färgrik och spännande vecka. Detta är veckan med gott mod. Kulturen skapar grund för hela den samhälleliga atmosfär som vi lever i. Kultur är således inte bara en teaterföreställning eller en musikstund som kan vara en stor njutning som sådan, utan det är ett sätt att betrakta och uppleva den omgivande världen. Jag själv hade i tiderna glädjen att gå i en skola som redan då, så för mer än ett halvt århundrade sedan, förstod kulturens stora betydelse. Kör och teater medförde önskad omväxling i skoldagarna, men innebar också upplevelser för andra i form av festföreställningar. Nu när jag efteråt tänker, var det största utbytet av skolans kulturverksamhet att vara ledsaga oss att fördomsfritt betrakta och uppleva världen. Den största skillnaden mellan det då efterkrigstida Europa och världen av idag är den förändring som globaliseringen medfört. Den tekniska utvecklingen på olika områden har möjliggjort både besök i olika länder, med framförallt att till exempel med hjälp av internet lära känna världen mer än tidigare också hemifrån. I en värld där många kulturer möts måste människorna mer än tidigare också fundera över sin egen kulturidentitet. Det vill säga svara på frågan, vem är jag? Jag hoppas ni vågar fundera modigt. Det lönar sig att komma ihåg att en förändring är möjlig, men också tillåten. Hej!